Oedipus. Hey, hey. Nio minusgrader nu. 2 februari här. Varit inne på Ica här ett tag, så träffade lite folk och så. 9 minusgrader, det känns lite kallt och fingrarna brr. Men det var varmt. Vad ser jag där? Fint med utsikten mot. Men till och med när jag ska se vad heter fint med sikten där. Åh, hej. Ha det bäst. Hej. Det här var ju lite speciellt, det första gången jag ser det så här. De 2 stycken rökpelare. Jag tror det bara var en skorsten där borta. Den ena skorsten som delade sig 2 rökpelare nästan. Men så var det faktiskt lite ovanligt lite sådär. Men det var ju häftigt. Ja, nu var det så kallt, eller är kallt. Så är stjärnorna uppe där. Nej, nu tar panskarna igen. Ja. Så det var för stjärnor där. Kanske, ja, jag vet inte. Ja, men nu ska ha det bäst. Ja, god dag, idag är det lördag och det är 11 minusgrader, så nu ska jag åka till kyrkan och lyssna på Dalasymfonietten. Det ska bli jättetrevligt, jag fick en biljett här då. Så jag ska passa på att börja klockan 6, klockan är snart 4 här då, ska se. Och nu är det 13:50 där, så att det ska bli en merit, så får se. Det ska bli lite spännande, så att hoppas inte det är in i frisa hela fingrarna på. Så att jag ska åka mopper dit. Brum, brum, brut. Oj, shit. Nej, shit. På flyga vägar ju. Hej så länge. Var det bäst, tro på själva. Jag är redan med, hej. Passa med för mig månen också innan jag har vidare mest, det är ju simmel, jag ska säga. Månen ser rätt fin ut där faktiskt. Så gifsta skapar. Eller skepp i alla fall. Så skapar sig. Här, det var lite att ska se där. Där kanske. Ja, man ser lite månen i alla fall. Det är nästa fullmåne tror jag. Så att, men ha det bäst. Jag måste säga att det var en fantastisk fin konsert här i kyrkan ikväll. Man fick inte fota in här då, sa man. Så att man kan bara göra så här nu då, att visa utanför här på väg hem. Så att det är fantastiskt trevlig akustik in här, och vilken orkest, alltså symfoni, alltså. Fantastiskt underbart, vilken klar jag blev med att höra det här. Det var så fina konserten, och underbart. Så där har vi en paus i mitten där då. Så nu är jag på väg hem. Det är väl kanske 11-12. 13 minusgrader. Det går bra, så att ingen fara. Det har mopeden stått och så att. Men så att det var en upplevelse att höra symfonisk musik. Så det var både stråkar, cello och sånt där. Fiol eller violin. Och olika blås och sånt där. Fantastiskt fint, härligt. Så att, ja, men då ska jag ta far vidare. Kan avsluta med det här fina tjusiga vina mot kyrktornet så här. Ha det bästa upp på varje dag, om jag tror på själva. Hej hej. Mm.